Ett. Två. Kör. De är iväg snabbt. Ett Kina Puff. Finns där tre William. Som tredje Gaston av Jäboruder. Som fjärde hittar vi Trumpevads Rocky. Som femma har vi 7 Skärgårds Victory. Efter där också Stormtösens Decibel. Fram däremellan Atrio av Malvini. Bakom där Skräddarens Avalon, sen Prins Emil och avslutar jag 11 Atlas. Kort galopp 9 Skräddarens Avalon. Men i ledning har vi nummer 1 Kina Puff med Vendela Long. Bakom där finns 3 William med Melinda Persson. Som tredje häst Gaston av Jäbruder med Maja Rödling. Som fjärde häst har vi Trumpevads Rocky. Som femte har vi Atreva of Malvini. Bakom där galopperar kort Stormtösens Decibel. Framför där Skärgårds Victory. Jag är där bakom, gör Skräddarens Avalon, Prins Emil och 11 Atlas. Men i ledningen, nummer 1, Kina Puff tillsammans med Vendela Long har ökat avståndet ner till 2an 3 William. Som utvändigt om sig får Trumpevads Rocky som kommer upp som andra. Som tredje häst har vi fortfarande nummer 4 Gaston av Jäboruder. Upp som femma nu Atrevi of Malvini. Upp som sjätte häst nu Stormtösens Decibel. Bakom där Skärgårds Victory. Men ledningen in i sista sväng. Nummer 1 Kina Puff tillsammans med Vendela Long. Som trea har vi nummer 5 Trumpevads Rocky. Efter där 3 William. Fram som fjärde häst nu har vi nummer 6 Atrevi of Malvini. Efter där Gaston av Jäboruder. Men nummer 1 Kina Puff har bara ökat längderna ner till bakomvarande konkurrenter. Snart inne för upplopp. Nummer 1 Kina Puff tillsammans med Vendela Long. Jagar där bakom gör Trumpevads Rocky samt nummer 3 William. Därefter nummer 3 Atrevi of Malvini samt Gaston of Jäboruder. Men nummer 1 Kina Puff har lett från start till mål. Nummer 1 Kina Puff Vendela Long är inne för upplopp. Jag är gör fortfarande 3 William som går ut i ett andra spår, passerar nummer 5 Trumpevads Rocky. Ut även för angrepp nummer 6 Atrevi of Malvini. 100 kvar för nummer 1 Kina Puff och Vendela Long. Jagar gör nummer 3 William, men det är för långt fram till den bortflyende nummer 1 Vendela Long och Kina Puff som tar dagens andra seger. Så jag säger som min far, strike 2.